madde. Nej, nej, nej. Maddesund. Hejsan. Sover du? Ja, men var har du Karl då? Sover han också? Ja, men du Ester. Fick du inte brevet som jag skickade ifrån Skövde? Ja, det var märkligt. Jag förstår inte. Ester. Jag har glömt att lägga på brevet, hörru. Så lustigt, va? Men du kan få det nu istället, hörru. Ja, du vet, det var inget viktigt. Vi bara undrade om vi kunde få komma och vara hos er på vår semester. 3 veckor. Ja, du, vi är här nu, allesammans. Jag vivade ungarna i bilen och de är ganska trötta för vi har kört ganska länge, förstår du. Och du Ester, vi tog med oss familjen Fredrikssons också. De skulle samma väg, vet du, och då tyckte jag att det passade så bra. Jag sa, Ester tar säkert inte illa upp, sa jag. Hon kan konsten att vända saker och ting till det bästa, brukar alltid säga om det, Ester. Ester, vad du ser konstigt ut, Ester. Du är väl inte sjuk, Ester? I så fall ska du inte stå så där i draget i fönstret. Du, vad säger du? Talar jag för högt? Ja, men vad är klockan då, Ester? 20 minuter över 2. Ja, men då körde jag inte så dåligt i alla fall, då är det. Du vet, det är dåliga vägar. Vi skulle ha kommit tidigare, förstår du, men vi hälsade på Karin och Göran igår kväll. Vi överraskar dem, må du tro. De blev så glada att se oss, det kan du inte ana. De kände inte igen oss först. Men egentligen passade bra att vi kom, förstår du, för de hade massa främmande förut. Det var nämligen Karins 50-årsdag. Fast det visste inte vi, så det kom som en riktig överraskning. Inte minst för Karin. Och det var väldigt trevligt. De hade väldigt god mat. Fast det var ganska lite. Vi blev inte mätta, förstår du. Hur har du det själv, Ester? Vi tycker alla att det ska bli så roligt att få stanna hos dig en tid och riktigt rå om dig, Ester. Lilla Fritte, han har frågat om dig flera dagar nu. Han har ju aldrig sett dig, Fritte, vet du. Han fyller 8 år på torsdag, Fritte, du. Du, Ester, vet du om att det där är på dagen 15 år sedan vi såg sist? Vem trodde vi att vi skulle träffa så här 15 år efteråt, eller va? Du, Ester, vi har tagit med oss lite smör, Ester. Ifrån gården, du tycker väl om smör, Ester? Ja, nu vaknar lilla Fritte. Du, det är bäst vi klarar in då innan det börjar regna. Vill du väcka Karl så han kan ge oss ett handtag med väskorna? De är inte så många, men de är ganska tunga, förstår du. Viva, då kan du börja kasta ut kofferterna. Det räcker med den stora gröna kofferten för min del. Underst på taket, under barnvagnen. Nattsakerna har jag tyckt. Du, Ester, du kan kasta ner nyckeln så klarar vi oss in själva. Så kan du och Karl börja sätta fram mat under tiden. Men inga stora apparater för vår skull. Ta vad du har nu. Har du köttekakor? Eller vad som helst, kyckling eller någonting. Du, de behöver inte ta fram stora primusköket, hörru. Vi kan göra så här, Ester, att vi byter om. Vad säger du? Är Karl sjuk? Ja, men du, då ska vi inte störa honom, Ester. Då får jag försöka tvinga i med hans mat också. Någonting får man ju offra också. Du, vi kan göra så att vi byter om här ute, så stör vi ändå mindre, Ester. Vad säger Ester? Jag förstår inte. Vad är det som inte lämpar sig, Ester? Ester! Nej, stäng inte fönstret. Ester! Stäng inte fönstret. Hallå, Ester! Tänd lyset, Ester! Hör på mig, Ester. Var jag ingenstans så likadant, Ester? Ester! Visar inte hänsyn, du, Ester!